Okay, riders, let's set them up. Riders ready. Watch the gate. Filip i ledningen redan in i första böjen. Och så har vi nog Johan på den andra platsen. Ut på den andra raken. Och så har vi Kristoffer Norén på tredje plats. Och så ut och här på tredje raksträckan. Och det är fortfarande Filip i ledningen före Johan Heyman. Och så har vi då Kristoffer på den tredje platsen. Och så ut och här på målrakan då. Full karriär in mot mål för Filip. Så har vi Johan då på den andra platsen. Där. Så har vi en tuff fight då om tredje, fjärde platsen också. In i mål där.